brutala mord, 4 avklippta fingrar, organiserad brottslighet. Filip Bergman, Thomas Bonetti, Sanna Kägler startade nätpokerbolaget Cyberdealer. Alla 3 blev multimiljonärer. Vi har blivit utpressade. Vad skulle hända om ni inte betalade? De skulle döda oss. Vi vet från USA att maffian har investerat pengar i nätpokerbolag. Missa inte den 6:e och sista filmen, Irene Huss, Guldkalven, söndag 9:00 här i Kanal 5.